Tjena. Hur är detta? Det... läget upplagt idag? Du, detta läget är bra upplagt idag. Vi har fantastiskt många besökare. Vi har en fantastisk mässa och räknar väl med rekord i år igen. Som vi nu har kört i 5 år, tror jag. Då blir det lite billigare priser i fortsättningen, plika. Eller? Jag undrar om de kan bli billigare. Vi är ju redan billigast i landet, så jag vet inte. Men vi får väl göra ett försök. Kändisar i byn, va? Häftigt. I byn? Ja, det är det en by, är det en by detta? Oh, ja, det är en förstad till Göteborg. Förstad till Göteborg? Ja. En fantastisk sommarstad tycker jag det. Vad ska ni göra för någonting? Vi ska göra lite steka lite goda havskräfter och göra äpple i rosmarinkola och göra det vi är bäst på, snacka skit. Det är skönt att höra att din son säger nej till din mat. Ja, jag tror att det är okej, men min gör det till min också. Det kan jag säga. Vi kom ju precis hem efter en fantastisk resa då, eftersom det är en resmässa. Jag var i Vietnam här i 3 veckor med mat och semester. Jag kan tro. Pannkaka, pärde choklad och chokladsås. Ja. Det är inte fel, Magnus. Det funkar ju. För mina barn. Lina, så vi kommer tälla när vi är på sådär. När du funderar på passa på det halva priset idag. Det har vi jämfört med butiken. Vad kör man? Grejen är här. Lördagsgodis. Lördagsgodis. Ja. Ja, goda grejer. Ja. Jag tar det.
Det kommer från riktiga kossor, va? Det hoppas jag. Det känns... Hur smakar det då? Det var väldigt gott. Gratis är gott. Tjena, hejsan! Så, fick du tag i den? Ska vi bara se vad du lyckas få till sen. Vad är detta då? Det är en lammgryta på gjort på lamm från Höckrum. Champinjoner från Östra Gärdegård i Sättila. Och så är det Kalle i köket på City som har lagat grytan. Det är fullständigt strålande. Kan inte bli bättre. Den gick åt fort. Kan du börja på Ica alltså? Jajamän! Det är ju fullständigt strålande. Vi förlorade igår så att det var... Ja, exakt. Men det är det riktiga mål på Ica. Ja, men gör andra mål. Ja. Direkt flyg från Köpenhamn leder ut så det passar lika bra med tiderna på Landvetter flyget. Så det är sådana det till exempel. Vill du ha en annan katalogen ska prova? Det vill vi. Fantastiskt. Bara tant vila lite fötter. Det var en stor mässa i år. Mycket, mycket bättre faktiskt än förra året. Känns harmoniskt. Glada människor, underbara människor, fantastiska dokter. Mums. Ja. Jag håller med dig. Det är faktiskt. Kändisar på byn, vad är det? Är det uppträde på gång eller är ni privata? Privata idag. Men du har jobbet med dig, ser jag. Jajamän. Ja, det är fint. Då ska vi fortsätta här uppe på scenen och det vi ska göra nu allra närmast är att prata med Paolo Labardi från Kryddhuset i Ljung. Så har jag rätt på efternamnet där nu? Var det rätt uttal? Ja, det har du gjort. Det ja, gjorde du. Jättebra. Hur säger du så ska jag säga likadant. Labardi. Labardi, ja. Labardi, ja, precis. Du, det låter inte som det är hämtat från Ljung, det är efternamnet. Nej, inte nära Ljung i alla fall. Jag kommer själv från Italien. Marke, den regionen var jag kommer ifrån. Men, ja,
en dag, en vacker dag på Cypern träffade jag min fru och så bestämde jag för att flytta till Sverige. Men du, det här med kryddor då, hur kom det sig att det blev kryddor just? Ja, det var framförallt på grund av svärfar egentligen. Han var en bagare och hade en passion och liten sidoverksamhet. Och så bestämde vi det för att ta över den sidoverksamheten och satsa på det. Så det var helt enkelt en tillfällighet. Hur länge har du jobbat med kryddor nu? Ja, jag flyttade till Sverige för 22-23 år sedan. Och sedan dess har jag jobbat med kryddor och tillsammans med min fru. En nolla på slutet så går ni med i en sån här going hem. Det är det.